Ja, det är Mattias Karlsson som är presschef på Sverigedemokraterna och som står på sjunde namn. Och om det här resultatet står sig så är han alltså riksdagsledamot alldeles strax. Men ändå tidigare så var det många som talade om att det skulle bli ännu högre siffror. Är ni besvikna över den här siffran? Alltså det här är inte klart än. Det här är vallokalsundersökning och vi ska veta att vi alltid varit underskattade både i opinionsmätningar och i val. Så att ska man döma av tidigare erfarenhet så kommer de här siffrorna förmodligen att stiga under kvällen. Vi hörde representant från alla andra partier, alla partisekreterare, de beklagar djupt att ni kommer in i riksdagen. Ja, det är klart att de beklagar att de förlorar makt, men vi är glada att vi kan få inflytande och börja kunna driva våra frågor. Men då kommer ni ju förmodligen kunna bli helt maktlösa i riksdagen. Det återstår att se. Det viktiga är att vi är beredda att ta ansvar för Sverige, vi är beredda att förhandla, vi är beredda att samarbeta med alla. Och så nu är det upp till dem ifall de är beredda att ta ansvar. När siffrorna kom härifrån Valu så var jublet betydligt starkare när det visade sig att vara en alliansövertag. Hur ska man tolka det jublet? Jag tror snarare det var så att det blev klart att vi fick vågmästarhåll. Det såg ut som att vi kan ha en god chans att få vågmästarhåll och vad det jublet handlar om. Varifrån tror du att ni tog era röster? Jag tror att vi tar röster från samtliga partier faktiskt. Våra frågor går på tvärsen i ideologiska spektrat. Jag tror att de frågor vi driver om en förbättrad äldreomsorg, trygghet på gator och torg och en ansvarsfull invandringspolitik kan tilltala alla samhällsgrupper. Nu blir ni nya i riksdagen om den här valundersökningen är riktig. När Nydemokrati kom in 1991 så föll hela partiet samman efter bara en väldigt kort tid. Vad ska ni göra för att undvika att inte det händer Sverigedemokraterna? Det går inte att jämföra Nydemokrati med Sverigedemokraterna. Vi har 20 års politisk erfarenhet. Vi har en stabil ideologisk grund att stå på. Vi har en bred gräsrotsrörelse som är uppbyggd från grunden. Vi är ett mycket mer stabilt parti med mycket mer erfarenhet än vad de har. 1988 så hade ni ungefär 1000 röster. Ni hade 3% vid förra valrörelsen och nu alltså kanske någonstans på över riksdagsgränsen i alla fall. Hur långt kan det gå då? Vår ambition är ju att bli landets största parti. Landets största parti, när då? Ja, 2018 kanske. Det är alltså ett jubel och det är mycket sång och mycket jublande från Sverigedemokraterna. Vad är det som har hänt egentligen i Sverige eftersom ni gjorde ett bättre val idag? Är det ni som har ändrat det eller är det Sverige som har ändrat det? Jag tror framförallt att det är vi som har blivit bättre på att kommunicera vår politik och föra fram de åsikter som vi har. Och också fått ökade resurser att göra det. Det finns ett väldigt brett stöd för våra åsikter. Vi har fortfarande väldigt stor outnyttjad potential. Tack så mycket. Mattias Karlsson som alltså kan vara en riksdagsledamot i den nya riksdagen från Sverigedemokraterna.